finns en dag då man kan andas ut. Man slipper chefen tjat och kommer hem till slut. When we are free, all we do is mys, we mys. Yes we do. Det är dags för julafrid. Om det så är det sista vi gör, snart är det julafrid. Hoppas inte eleverna står. Nu är det slut på hösten. Det är dags för julafrid. En soffa och ett ljus, ett bord med massa gott. Man kopplar av ihop och mumsar i sig nåt. It's only mysa, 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 mysa. Det är dags för jul och mys. Hälsan att det slut, snart är det jul och mys. Man får en chans att andas ut.